Så här veckan innan jul så vill jag bara påminna dig om vem Jesus är. Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet. Jag är ganska nyinflyttad i Stockholm. Vi har bott här i snart ett halvår och eh, jag har bott här i några perioder, men en väldigt fin komplimang tycker jag, det är när någon kommer fram till en på gatan och säger, du, vart ligger den här gatan? Eller jag ska till den här affären. Som att jag vet liksom vart allting ligger. Hur hittar man rätt väg i livet? Det är nog många som har ställt den frågan. När vi vänder oss till Jesus, då får vi svaret. Jesus visar inte vart vi ska gå eller vilken väg vi ska ta. Han säger, jag är vägen. Jag är sanningen och jag är livet. Så om du vill hitta vägen med ditt liv, vart du ska gå, vart ska du göra då? Om ja, du ska vända dig till Jesus. Han är vägen, sanningen och livet. Gud välsigne dig då.